Jag, som sagt, i mitt första seminarium som modererar här med ut något så enormt rutinerat som att föra en liten talarlista. Och det står Rick Falking och sedan Eva-Lena Jansson på den. Vad härligt. Det starka vinner, säger du Per. Nu är det så att vi har faktiskt hårda data på raka motsatsen. Där vi tittar till exempel på Danmark och tittar på hur det ser ut sedan fildelningen kom in. Så ser vi väldigt tydligt att det sker en utjämning i inkomstnivåer hos artister. Det är hårda data på det, du är välkommen att ta del av det. De starka förlorar, de små vinner, mångfalden vinner. Men det fanns en annan fras som du släppte ur det som jag tycker är intressant. Du nämnde den tanke som jag tycker borde ligga till grund för internet. Det tyckte jag var väldigt avslöjande. Internet är en demokratisk, medborgerlig arena för samtal, diskussion och utbyte av allting som går digitaliserat. Att en kommersiell aktör tycker att någon annan tanke borde ligga till grund för internet är för mig en väldigt, väldigt stor larmsignal. Ja, eller rätt till en åsikt. Absolut, och det har jag också. Vi sitter i EU-parlamentet och det gör inte ni. Men vi har inte startat något parti, för vi tror inte att det är det mest effektiva sättet att bedriva opinionsbildning. Så den tanke som jag tycker borde ligga till grund för internet. Det vittnar om mig att man vill reglera någon, en demokratisk arena till att bli en marknadsplats. Där bara vissa får prata och alla andra måste sitta ner och vara tysta. Att man gör internet till ett kabel-tv-nät. Nej, det var inte samma, det jag sa. Nej, men det är det som... Okej, jag klumpar ihop det lite grann med dina kollegor. Hur som helst. Ytterligare kommentar till Jan Rosén. Vi pratar om att det finns en global konsensus om upphovsrätt. Då tror jag att du tyvärr lever i lite grann en bubbla för jurister. Ida, du är ordförande för Svenska föreningen för upphovsrätt. För det är du också utöver att du är professor på Stockholms universitet. Den globala konsensus som finns om upphovsrätt på internet är att den behöver förändras radikalt. Och du har ju varit sakkunnig i riksdagen i många av de här frågorna, eller hur Jan? Vi har hört dig på utfrågningar där du lägger fram utsagor som presenteras som opartiska och som vi faktiskt upplever som direkt falska. Vi är ganska upprörda över det inom piratrörelsen och... Det finns inte alls en global konsensus kring de frågorna som du upplever på Svenska föreningen för upphovsrätt. Och jag kan garantera att efter Piratpartiet sitter i riksdagen så kommer Svenska föreningen för upphovsrätt aldrig mer att bjudas in som sakkunniga.